дамы и господа. Посмотрим, что это за машины рекламируют. Так, сейчас покажу. Excuse me. Vet ni här svensk bil eller hur? Det är svensk bil. Ja, den tillverkas ju inte i Sverige. Svensk bil. Ja, bil, ja. Volvo kan man säga, det är en utveckling från Volvo. Aha, det är samma Volvo. Det är en elbil, 100% el. Okej, okej. Elektriska maskiner, yes, yes. Det är svensk bil. Volvo eller? Ja, fast den heter Polestar. Nästa Volvo, okej. Okay, vet, vet Volvo. Vet, okay. Volvo är ju yes. Oh. Kinesisk nu. Volvo number one, jag tror. Jag gillar Volvo. Tack så mycket för det, Matta. Шведская машина новая. Очень красивая. Иногда у нас и полицию нужно. Пробуют.